Du, när Gitta-Maria var liten så uppträdde ni tillsammans väldigt Ja. mycket uppe i Västergötland. I, vad heter platsen nu där ni kommer ifrån? Ni Ja, det bor? heter ju Sjuntorp. Sjuntorp, ja. Och nu uppträder du fortfarande ibland har jag förstått. Ja, så det är alltså. I vilka sammanhang är det? Ja, det är de äldre. Och sen är det att jag är ju med Saab-veteranerna och spelar. Ja. Och vi är ute ibland och Ja. spelar ihop. Ja. Vi är en 8-10 stycken. Men vad är det du gör då när du är ute och roar de äldre till exempel? Ja, då spelar vi spelar munspel där i några stycken, men så ibland får jag ta det där Magdeburgerspelet. Ja. Och de till och med vill höra solo då. Men Och det har hänt. är det inget annat du gör? När du är ute och uppträder för de äldre? Andra. Är det inget annat du gör? Ja, jag går ju lite skoj för dem och Du går skoj? berättar historier. Ja, ta någon historia nu då. Ja, jo, jag kan ta dem angående original ifrån Trollhättan. Så var det en som hette, de kallar för Jeppe Adel. Och den var väldigt original, var väldigt rolig den. Han svarade bra för sig också. Och det var nämligen så att han bodde lite grann söder Trollhättan som heter Skaftebyn. Och så skulle han till staden då på lördag marknad och sälja smågriser. Och tog hästen och bur och for iväg. Men så blev det några över. Så skulle han ju hem på kvällen. Och nu var det så att det är skymt lite. Men ja, han mötte ju folk som kände den. Och så ville de driva med en lite grann. Så sa det, vad är det du ute och kör på för något här sånt väsen? Ja, det är Skaftebyungarna som är ute och åker på skolresa. Så var den. Du pratar perfekt västgötadialekt nu. Ja, det kan ha gått hända. Du har aldrig bott någon annanstans än i Jo, Västergötland. jag är född i Bohuslän egentligen. Men det är ju gräns på gräns. Men ja, men så jag kanske bryter lite det. Vad tycker du om den skånska dialekten? Ja, när jag har varit i lag med den ett tag så är det klart att den vänger sig vid den som ligger till. Det här när du gör... Det jag ville komma fram till tidigare, kom upp här på golvet. Det jag ville komma fram till tidigare är ett rykte jag har hört, förstår du, om att du gör roliga steg. Jag har aldrig sett det, jag har bara hört talas om. Hur gör man när man gör roliga steg? Jo, det kan en... Den blir så konstig när jag får dansat. Så vill benen krokna lite och då blir den sån här. Så som sagt va. Kan vem som helst lära sig det? Det kan vem som helst. Det här. Ta nu foten ställd så. Den. Så och så gör så här. Så. Ja. Och så. Ja. Och sen ta den då samtidigt så går det så blir, bra. Men det blir inte ett dugg roligt när jag gör det. Jo då, det ser trevligare ut. Ja, jag kan ju, det är ju skillnad på det. Ja. Nu ska vi be Gitta-Maria komma in. Gitta-Maria Sjöberg, operasångerska i Köpenhamn. Jo, det var ett original på Lilla Ede som de kallar för Vicke. Ja. Och den var väldigt rolig och svara för sig kvickt. Och hitta på mycket grejer. Det var så att under världskriget så var det ju, jag vet inte om det var första världskriget eller andra. Det var ju fattigt att det var ont efter mat, ont efter arbete. Och där stod då en klunga där alltid i Lilla Ede vid kiosken där. Och det samlade sig här på dagarna. Och det var då gick Vicke förbi. Då de kände ju Vicke alla där nere. Och sa de så här till en. Hej på dig Vicke. Kan du inte komma och berätta en historia? Nej, sa han. Jag har ingen på gång, sa han. Men då. Du kan göra ljuga i då. Nej, jag har inga tid, sa han. Vad är det då, sa han. Dum då. Det var så bråttom. Det har kommit en båt med potäter där nere vid Göta älv. Den är beslutsad. Jag får ner och köpa. Och det var rätt bra. Så försvann allihop där. Och han bara gick sin väg. Alltså neråt det hållet. Så. Och, de kom med sina påsar där och säckar och bar. Och skulle ner och hämta potäter. De och. Så kom han då och då. Det fanns ju inga. De fick vända om igen. Så kom han då dagen efter och gick förbi. Och då stod gänget där igen. Hur du, sa den, du var allt, du ljög ju för oss. Ja, du bad ju mig att jag skulle ljuga. Ni sa ljuga historia.
Ni som förstod varje ord i den här berättelsen, skriv till oss och berätta om det, för det var vissa grejer jag missade. Men det kan vi ta efteråt, du och jag. Men vi ska förklara det för er.